Ibland är verkligheten djävulsk, demonisk. Och det kan handla om en ondska så att man står fullständigt chockad. Inte bara till fysiskt våld, sånt händer, utan också ondska i att vilja skada med förtal eller i konkurrensen. Ute i näringslivet så kan en del hitta en form som innebär att man vill fullständigt slå ut en kollega och ta hem hela vinsten eller marknaden. Och ibland tycker jag att det är djävulskt. Och man kan möta människor som är som besatta. Bibeln är väldigt tydlig om att det här är en verklighet. Till exempel när Saul var under inflytande av en ond ande som Gud tillät därför att hela hans attityd var så vrång och så präglad av mänsklig avund så att han gjorde sig tillgänglig och Gud gick med på det. Att en ond ande fick inflytande över hans liv. Och då satt David en gång och spelade och gav musik som skulle skapa frid och lätta trycket över Sauls depression. Men då plötsligt grep han ett spjut och ville spetsa David i ett obevakat ögonblick. Men han hann undan. Job, som beskrivs i Bibeln, en hel bok om honom, som en oerhört generös, godhjärtad, omtänksam, rättfärdig man. Men plötsligt angreps han utav terrorister. Var med om hur allt han hade byggt upp blev ödelagt. Och först trodde han att det kom från Gud. Men sen förklarar Bibeln att det var helt enkelt djävulen som låg bakom och som i en sorts hånfullhet ville bara skada. Och i andra Korinterbrevets fjärde kapitel där talas det om denna tidsålders Gud som har förblindat människorna. Och på flera ställen i Nya testamentet så handlar det om demoniska tankebyggnader, attityder som endast kan besegras, inte genom diskussioner och fräna argument och hämndaktioner eller försök att på något sätt krossa motståndaren som är så ondskefull, utan genom bön. Det här är ju väldigt kontroversiellt, men inom samhället vet vi att filmer och dataspel och starka intryck, till och med från rockmusiken, kan påverka negativt. Sen kan musik påverka väldigt vackert och positivt. Men Bibeln är tydlig med att bakom ondskans mekanismer så finns det onda andemakter som personliga inflytanden. Men de kan drivas bort, befallas att ge vika. Jesus utförde sådana befrielseunder och Nya testamentet beskriver det, och vi kan be tillsammans. Men när man gör det, då är det alltid bra, tror jag, att vara flera. Och att man först i samtal inför Bibeln och inför det problem man har mött inte är för snabb med att bedöma det som något djävulskt. För människan kan också vara ond. Och det är viktigt. Det fordras andlig mognad och gärna erfarna kristna själavårdare som är med i ett samtal
där man sen kanske kommer till slutsatsen att det är en demonisk påverkan. Och då talar Bibeln om att det behövs uthållig bön, inte bara en snabb, lättsinnig bön, utan till och med fasta. Och det innebär ju att man helt enkelt avstår mat, avstår annat inom sin tid och blir koncentrerad, uthållig. Och jag tror inte man ska gå fram till den där personen och säga att jag befaller dig onde ande att fara ut ur min vän. Det låter inte bra. Nej, jag tror att man kan be på avstånd och behöver inte berätta för den här personen. Då ska man i så fall vara oerhört övertygad och ha stor andlig erfarenhet. Men det står ändå om att den kamp vi har är inte mot kött och blod, utan mot furstar och väldigheter och världshärskare. Bakom politisk djävulskhet och ute i samhället på olika sätt. En gång så kom det några ungdomar med en man från gatan och de lämnade honom i ett hörn av kyrkan och bad för honom. Och en av ungdomarna kom till mig och sa: Stanley, vill du hjälpa oss? Den där mannen är under ockupation av onda andemakter. Och jag var lite skeptisk, så jag sa att det kanske är drogmissbruk eller han kanske är berusad. Men jag ska be för er. Och så stod jag tror på 20 meters avstånd och tänkte, jag ska pröva mig att be. Och jag ska inte be på svenska, utan om det är en ond andemakt, då står den över alla våra språkbarriärer. Så jag bad lågmält på urdu och ställde en fråga. Agartu ek patruhe metunko hukum deta honketu zahero. Om du är en ond andemakt så befaller jag dig att avslöja dig. Visa vem du är. Och det kom ett vrål från andra delen av kyrkan. Och han kan inte ha hört vad jag sa. Och han var inte från Asien. Det var en helt vanlig svensk. Men då tillade jag med samma lågmälda röst: Ha, abme samuchta hon, armet tunko hukum deta honketu is badense nikljana. Jesu masiken amse. Och jag befallde den onda andemakten att i Jesu Kristi namn lämna honom. Och då bara pang, sa det, som om jag hade skjutit honom. Och han föll ihop och reste sig efter en stund och sa: Vad var det som hände? Och vad skönt det känns. Han var befriad. Sånt där ger jag inte mig in på beställning. Och jag är ingen expert. Jag är lika darrande som du, men jag tror att det här måste vi ta på allvar. Jag vill be för dig att vara stark i Jesu namn.